inte gjort för att vara lätt. Det här är gjort för att vara en levande värld, så det kommer inte vara lätt för er. Nej. Det vore inte kul om det vore lätt. Nej, det tycker jag också. Det bästa vore om man var några stycken, man kunde köra liksom lite taktik sådär. Fast det var vi igår och det var fan skitkul. Fast då var det mörkt och då... Det var då jag misslyckades med att inse att Hornet avfyrade sina robotar på Fire istället för release. Allt hade gått jättebra om jag bara hade vetat den saken. För då hade jag plockat de där FM-erna som plockade vår strike package. Så... Yeah. Shooter taxar till katapult. Dodge 2-1. Request takeoff. Då har vi Bullseye på den här då. Waypoint 1. Ah, du har lagt in den som Waypoint 1. Yes. Vad bra, då ska jag pilla med det när jag åker. Jag ska bara haka upp mig på katapulten här så... ska jag pilla med resten. Så, jag står på ena katapulten. Har ni testat det där med... Bra och Bullseye settings? Nej, jag tänkte jag skulle göra det. Ja, det är helt underbart. Då får man lite bättre koll på vad som händer. Ja, framförallt du är lätt att hitta dina egna. Om du ropar en raygun eller en Bullseye så ser direkt om det där är jag. Och så kan jag se var jag är någonstans. Precis. Och sen försök och... Lita på IFF:en så gott ni kan. Är ni osäkra, håll hellre i missilen inne, för det finns vänliga mål i närheten där, och det kan finnas egna spelare som inte sitter på Discord också. Så. Ja, framförallt att vi sitter på vår egen lilla Discord. Så. Ja, men vi har en Red Sun Discord som vi kommer börja öppna upp sen när vi... Nu är väl 2-3 härifrån också, sen någon från Master Arms, och sen vi... För vi är liksom en... Kanske 10 stycken olika som spelar på 3 olika Discord, så. Yes. Vi kommer att öppna upp den, så man kan, sitter man på den kan man sitta på en gemensam om man vill. Fråga, om Waypoint 1 är Bullseye, kan jag fortfarande låsa in det som Weapon Designator för upp diamanten? Ja, det funkar. Då gör jag det. Tror i alla fall jag har gjort allting rätt på den punkten. Airfix, hur ligger du med ETA till start? En liten stund. Ska vi se. Så. Jag sätter på att ha det i systemet så länge. Shooter är 100% klart för start. Nu ska vi se hur det var man fixade det här med lägga in Bullseye på radarn. Gå in på HSI, tryck data, välj waypoint 1, tryck på AP ner till vänster, så klart. Data, waypoint 1. Vad sa du? När jag är på data där, ner till vänster står det AP waypoint eller någonting sånt. Jag har AA waypoint. Ja, förlåt. AA waypoint. Så.
och då ska Bullseye dyka upp i hadden. Nej, på radarn. Okej. Och då är det ju mitten, botten på radarn, det är din egen position. Där det står bra, det är kursorns position från dig. Och uppe till vänster är kursorns position från Bullseye, tror jag. Sweet! Jag är lite grön på det också fortfarande, men... Och hur får jag tillbaka kartskärmen? Tryck på HSI. Yes, utmärkt. Tack så mycket. Varsågod. Kör ni kapp, eller? Vi kör kapp. Ja, då ska jag se om jag kan plocka den jävla haken. Sprid dina breda vingar, Airfix. De är redan spridda. För mig håller de på att sprids ut just nu. Och annars. Ja, de ligger lite efter den för att... Nåväl, Airfix, som etta har du äran att starta först. Nedräkning på 3. Du kan få starta först den här gången. Vad sa du? Du kan få starta först den här gången. Okej. Okay. Full gas om 3. 2. 1. Shooter är iväg. Det känns lite som jag har kört en falsk start här. En tjuvstart. Du körde manual start, va? Jag har ingen aning om vad jag körde för start. Så länge jag inte kraschade så är jag ju för tillfället nöjd. Jag tänker gå vektor 051. Last är 6 radar, 6 heat. Jag kör en ungefär 10 graders stigning. Så var det någonting med radion jag har glömt nu igen då. Kanal 18. Ja, men jag har kanal 18. Det är bara det att jag vet inte om den är på eller inte. Jag får inget svar från Magic i alla fall. Ja, men jag hörde det. Så justerar vi så att vi faktiskt håller den där 10 graders stigning istället för 15. Tack så mycket. 0, 60, 150. Det är rätt långt upp så det räcker med 5 upp. Ni kommer att gå upp på bra höjden då. Okej. Okay. Släta bränsle. Dra tillbaka lite på gasen och kör 5 upp. Just det, klaffar på auto kanske vi ska fixa också.
Jag ser vad som ser ut att vara en fyr på radarn. Jag antar att det är bullseye. Ja, det är en rund ring med en pil ungefär. Pilen visar pekar norrut. Ja. Min höjd är nu 22 för övrigt. Jag ligger på 20 000 fot nu. Magic Dodge 2-1. Request bogey dope. Jag har fortfarande inte Magics svar trots att jag ligger på kanal 18. Vad står det för frekvens? Nu ser jag vad problemet är. Helt plötsligt var kanal 18 nämligen 305. Så nu, nu ska vi pröva igen då. Magic Dodge 1-1. Request bogey dope. Dodge 1-1. Nu har jag svaret till Dodge 1. Tänker du ta de Airfix? 06350. Ja. Jag vet inte. Tänk också på att ni behöver, hon kan locka in er också. Jo tack, det på, är vi bekanta med. Ja, och lockar man in för lågt, då har ni haksvajts och båtar och emot det. Om ni kör kapp, håller typ vid obnorsa sidor där någonstans, eller sidor i det här fallet. Yes. Och så skyddar ni bara, tar ni bara inkommande så kommer för nära. Magic Dodge 2-1, request bogey dope. Jag har gjort så flera gånger, man jagar dem när man är inne i landet och man är inne i haksite, så då kommer man 2-3 cutflight till och börjar man köra. Men ska vi göra så att vi går upp mot Siri Island, vänder över Siri Island, går ner några en runda och så rundar upp igen. Så vi ligger liksom i en chainsaw där. Vi har en pop-up group, antagligen en helikopter. Jag ligger också på ungefär 20. Så. Men är det du som ligger, det ligger ett mål mellan mig och Bullseye precis? Det är nog det inte jag. Jag ligger längre bakåt. Jag ligger i höjd med Abu Dhabi i Yngve Johan. Jag tror att du har fått upp Popeye-målet. Eller Pop-up-group. Du kan också kolla Tackan 54X vid Airborne. Jag tror det är en tanker. Det ligger nämligen en S3 när de Siri och cirkulerar. Combat Operations. Det är uppfattat. Request bogey dope. Dodge 2-1, Magic Queen. Magic rapporterar in att vi är rena. Vi har tvättat öronen. Men jag kör så här då. Jag går mot Bullseye, sen går jag mot från Bullseye mot Siri. Och sen så rundar jag Siri och så går jag mot Bullseye och sen går jag runt igen. Jag har fattat. Men jag kommer också att röra mig mot rakt mot Siri just nu så.
Jag har visual på Zero Island. Land i sikte. Radan är väldigt icke-informativ när det gäller att förmedla sina ekon. På Gripens radar kan man ju se åtminstone vilket håll de är på väg och sådär. Vad är det för IFF-status på dem och så? Det kommer med när TVS kommer sen. Då kommer det bli så att röd är bandit, gul bogey, blå är egen tror jag. Och sen så ser man också riktningar. Så det kommer att komma, men just nu är det bara range while search vi har. Magic Dodge 2-1, request bogey dope. Och TVS:erna kommer också låsa ett mål, men då har kvar mål, säg mål. Kontakt 06745. Väldigt lågt, misstänker som sagt helikopter, alternativt att de kraschat. Det skulle placera honom över Siri Island dessutom, så det kan mycket väl vara så att han blev nedskjuten av eget luftvärn. Du har också en kontakt över Siri Island. Svar ja. Bra. 26 11,5. Bullseye 20 11,7 nu. Jag söker i alla fall lågt över. Dodge 2-1, Magic, pop-up group, 0-5. Jag har han ligger på, jag har honom upplåst, han ligger på 20 000 fot. Han är din. Han är friendly. Kan vara ett jag. Jag går 0-55-100. Ta en titt på vad det är för zoomar. För er info, jag börjar närma mig Bullseye också, så att det finns en till friendly område strax. Yes, jag tror att nu ska jag pröva en funktion här. Jag är 18 miles från Bullseye. Raygun. Det måste vara någon av er jag har låst upp. Nej. Inte mig i alla fall. Jag har en svart prick på horisonten, min 110, men jag det kan inte vara en fiende. Och gör en VID på den. Ja, det får väl fan med att göra. Och så har slammers redo ifall det skulle visa sig att det skulle vara någonting elakt. Slammers? Slammer. Vad är det för? Slang för AMRAM. Jaha. Vi ser på Fox 3. Man säger inte slammer när man avfyrar den, men det är bara när man snackar om den. Som man säger slammer. Ja, vi ser Foxy om det. Målet är nu min klockan 12. Mindre, jag skulle uppskatta avstånd till ungefär 25 nautiska mil. Om det är den enhet som radarn visar, det har jag aldrig lyckats ta reda på. Jo, det är nautiska mil. Jag har dock inte fått upp en shoot, vilket tror indikerar IFF. Nej. EFF:en säger mycket gärna shoot åt ett friendly. Ja, shoot är bara radaravstånd och uträknat. Okej. Men... Body Spike, Hornet, 3,6. Jo, det är jag. Nej, det är jag. Mig också. Ja, det bakom mig. Det var jag. Jag satt på Elis 19 här på. Du är precis söder om Bullseye, va? Ja, typ. Jag är 3,5 ifrån Bullseye. Då ska vi ta en titt på radarn och jämföra. Då går jag upp norr mot Siri Island. Men jag antar att det är dig jag har låst upp då, Frosties. Nej, det var jag som hade låst honom. Okej, men då fortsätter jag att ta en titt på vad det är fan jag har låst upp då. Var är du ifrån Bullseye då? Målet borde finnas söder om Bullseye.
Och jag ser det som en svart, alltså det, jag tror jag har låst upp tanken. Var det Spike? Jag tror att det är en Hawksite som har låst upp på mig. HK är Hawksite. Säg igen. Och det är mig han skjuter mot. Okej. Jag ligger i alla fall så att Hawksiterna ligger på min klockan 3 i enlighet med tipset du gav. Jag har en 24, jag har en 2111 från Bullseye. Alltså jag vågar inte skjuta på den här killen utan ett visuellt ID alltså. Nej, hur bra det var. Hur är det? Jag misstänker att det där är du. Är det där? Måste vara en tanke va? Det är nej, det är en drönare. Ah, det är Predatorn. Igen. Jag ligger precis visual identified i alla fall. Okej. Jag godtar din upplysning och svänger 3-1-1. Hawksiten har gett upp försöket på mig i alla fall. Jag tror det är så här att vi alla hör den tuta som fanns fort den har låst upp någonting. Men även om det inte har låst på oss så pumpar den ju ut energin liksom. Ja, det är den som får målet mot som hör snabba pipet. Okej. När du hör det här, di, då är det bara lite, men hör du snabbt, di, då är det låsning. Okej. Då kommer de för farligt. Prosecute 3-10 för 100. Ambulansen är igång igen. Det är jag som håller på och försöker ta min portal. Varsågod. Magic Dodge 1-1. Request bogey dope. Dodge 1-1. Magic Bra 299-470 at 14,000 hot. Jag kommer också köra en bogey dope för att se så att jag ligger rätt här. Jag misstänker att det är de där två F-jutron som jag ser. Request bogey dope. Dodge 2-1, Magic Bra 309-480, bra, jag ligger rakt på dem. Det måste vara samma som jag är ute efter va? De ligger på ungefär samma höjd som mig dessutom. 14 000. Stämmer bra det. Har du några F-14 på radarvarnaren? Svar ja, de dök precis upp. Jag går mot dem också då. Heatblur kommer för att ta sin hämnd över att jag köpte F-18 istället för att förboka Hornet eller förboka Tomcat. Jag har dem på radarn också. Det har inte jag. De blippade 310-69. Bra. Alltså, 056-480 at 1500 hot. Du kanske behöver öka till 80 på radarn för att se dem. Ja, så alltså jag gick från 160 till 80 på radarn. Rifle. Och jag kan fortfarande inte se dem. På den Rifle, Winchester. Vad har du för sök? Det är i och för sig de är samma höjd. Om du är på 14 000 så borde du kunna se dem rakt fram. Ja, och jag söker på samma höjd som jag är. Jag har dem fortfarande inte på radarn. Jag har dem dock på radarvarnaren, men det är inte riktigt. Jag samtalar med 60 miles.
Dodge 2-1. Request bogey dope. Jag kollar hur de ligger i förhållande till mig då. Dodge 2-1. Magic Bra. Okej, nu ligger de på 0-90. Ah, de ligger 0-90. Då är det inte så konstigt. Nej, det är fel. 0-90 kan inte vara samma. 3-13 borde vara dem. 3-13 för 50 borde vara dem, ja. Tack så mycket, Magic. Det borde vara dem. Och de är på 15. Nu ligger de på 4-5. Och jag har dem fortfarande inte på raden. Jag har F4 också. Ja, jag har också... Vi har en pop-up group också, men den... Men jag har... Så alltså, ser ut som två ekon tätt, snart 40 miles från mig. 313-62 från Bullseye. Jag fattar inte varför jag inte ser en bra dag för mig. Ja, men de blinkar på, av och på hela tiden. Kanske jag som har kort minne i och för sig på inställt på radarn, så att de, jag söker över en rätt stor del av skyn. Sen så har jag det här problemet med att sliden jag använde för... Där! Nu har jag dem. Sliden jag använde för höjdberäkningen är inte världens bästa heller, utan den har en tendens att glida lite. Har du dem på radarn? Jag har dem på radarn, men de... Jag behöver liksom vara väldigt specifik med höjdinställningen också. Och det hjälper som sagt inte när... Ja, men tryck, kör 4 bar i höjd eller någonting sådär, så tycker du det. Problemet är ju som sagt att... där, jag har en låsning på en av dem just nu. Fox free! Vad har du för avstånd? Jag lyckades få iväg 3 slammers, så jag tror inte det spelar någon roll. Alla kommer säkert missa bara för det. Ja. Långt står du till, va? Ja, jag har Hawksighten. Fox 3, defending Sam. Fox 3. Sista slammen iväg. Fox 3. Defending Sam. Jag vet inte om vi fick honom eller om han försvann av någon annan av sin egen lilla vilja där, men... Jag drar rakt söderut. Jag har fattat. Post haste. Magic Dodge 2-1. Request bogey dope. Dodge 2-1. Magic Bra 312-460 at 15,000 knots. Yes, jag drar också. Tror inte det finns så mycket att vinna. Stanna kvar här omkring. Ja, jag tänkte jag går ner i höjd med Siri Island igen då. Eller kanske inte riktigt så långt. Så vänder upp. Gör så. Jag gör någonting liknande. Jag ska bara bekräfta att ön jag har den. Ja, om inte annat så fick de några robotar att ducka för. Ja, jag tror att jag sköt 4 slammers mot F4, men jag vet inte om jag träffade. 4 stycken, det slösar i nästan. Alltså, jag vet inte varför, men 3 av dem gick iväg på första trycket, så... Och fan. Ja, bokstavligen, och fan. Du måste ha en jävla glapp i din sticka eller något. Ja, jag tror det. Därför att jag när jag vaknade imorgon så hade jag ett liknande glapp. Så jag ska kolla upp det vid tillfälle. Just nu är det inte riktigt tillfälle om det ser som.
Fix vändaren har du ut igen. Men jag har fortfarande mina winders kvar så. Airfix, kör du med VR eller kör du track IR? Track. Ja. IR. Men då svänger jag på Siri Island och ser om jag inte kan länka upp med dig. Så stänger jag av afterburner så att jag inte sätter bränsle i onödan. Halle Hornet. Jag blev belyst av någonting, kan vara dig. Yes, du passerade mig precis. Yes, jag bryter av och tar din rygg då. Det låter bra. Då kan du angripa med slammer så står jag redo med Fox 2. Mål rakt norrut 20 miles. Miles. Ja. Jag tror att jag har en Fox 2 upplåst. Nej, det hade jag inte. Det var önsketänkande från min sida. Fox 3. Nej, jag vill inte att ni ska låsa upp en Hornet. Tack så mycket. Det kan finnas en Hawksite på ön där framme, bara så att du vet. Där hade vi en till. Och vi tar honom med en... Tally F4. Fox 2. Jag håller koll och ser om... Bekräfta nedskjutning, men du har Hawks på dig. Yes. Defending. Jag går rakt söderut. Jag passerar dig precis. Yes. Jag bryter också av. Med den andra F4-an. Oklart. Kan vara så att du plockade honom faktiskt. Det ska bli intressant att se inspelningen sen i alla fall. Jag har fortfarande 14 planen på min RVR, men... Kör ni med TechView? Ja. Ja, bra. Jag är i... Jag är inte jämnhöjd med Siri Island än, va? Jag är mellan Siri Island och den här stora ön där de har Hawk-batteriet. Det är jag också, jag svänger av mot Siri Island. Jag går runt norrut för att se om vi har honom i eller något. Jag har en för 45, 3, 2, 6, hot. Vad är det för något då? Upplåst, oklart av vad. Jag låste på någonting som var friendly, som var söder om mig, så att jag... Låter som Buddy Spike. Jag är bara rädd för att de där Tomcatsarna ska få för sig att skicka en Phoenix åt mitt håll. Jag tror att jag har dem. De ligger... ska vi se om vi får fram... Bullseye 319, 74.
Så de ligger 50 miles från mig. Nu låser någonting upp mig igen. Ja, det är jag som provocerar Håkan. Men jag går ner söderut igen. Men då pushar jag eller vända söderut. Du sticker alltså här tillbaka mot... Jag sticker rakt ner för att ta ut lite avstånd. 070 for 80. Jag tror vi har en helikopter i området. Jag ska se om jag... Jag har Mils Nyer mail. Eller vad från Siri. Ni får gärna hålla runt sidan nu, för nu kommer 29. Uppfattat. Uppfattat. Dodge 2 har 6 heat redo Siri. Verkar som vi får förstärkningar också för den delen. Jag tror Pike fann över Harrier där skilt, vet inte vad han ska pyssla med. Brega. Buddy Spec. Du ligger bakom mig nu, eller? Ja, det stämmer. Äh, 50% soppa kvar, så... Ja, jag började också bli lite förvånad över den. Över... Liksom att jag inte riktigt vet hur mycket bränsle jag har kvar. Ah, där hade vi bränslestatus. Yes. Jag har å andra sidan inte fällt min fälttank än, så... Ett tips. Försök att behålla den så länge ni kan. Fäll den bara i nödfall. Lite som Viggen med andra ord. Viggens fälttank var ju till för att alltid bäras, nästan aldrig fällas. Nej, men fälttankarna, de ska med hem igen. De fäller man bara om man hamnar i en plötslig oplanerad dogfight. De är ju inte helt billiga liksom. Nej, de fäller dem bara om måste, annars ska de med hem. Tally Predator. Ett annat tips jag kan ge är att vi säger sådär. Tally och No Joy betyder att man ser fientligt och blind och visual om det är friendly. Okej. Okay. Nu blev vi upplåsta av någon igen. Jag är där upplevde hur vi kör. Erik, är det där en body spike igen? Det är möjligt. Det var det. Alltså, Erik måste väl att bli ambulansförare när han var liten, med tanke på hur mycket han får att skjuta i min cockpit. Provocera. Kan det hända att... Det börjar tuta igen! Så, nu har jag 29 på min RVR. Jag har dem klockan 11, jag flyger mot Abomulsi just nu. Uppfattat. Jag sticker mot där 29 är på min RVR. Finns det någon risk för att vi hamnar mellan 14-planen och 29? Vill du att jag svarar som vad jag vet eller vad jag tror? Vad du tror? Jag tror inte det mig. Okej. De verkar hålla sig en bra bit bort. Okej, 064 för 40 verkar vara 29 i alla fall för mig. Om du ser dem på radar kan du alltid slänga ut bullseye-siffrorna så att man kan se på sin egen radar om det stämmer. Pickle. Jag har gurka med det hela att göra. Varför är jag så att man måste släppa bomber? Jag skojar. Magic Dodge 1-1. Request bogey dope. Dodge 1-1. Magic Bra 090-43-0-hot. Altitude zero hot, det är alltid något. Jag känner mig inte så hotad av någon anledning.
Nej, det ska nog inte jag heller göra. Pickle! Det där har vi, det är våra 29. Jag har dem inte på radarn, men jag drar iväg åt det hållet i alla fall. Jag följer just nu det radarvarnan säger åt mig. 70, 71, 60 från... Jag har fattat. Tror jag dem. Ja. En upplåst nu. Ja, jag hade... Men jag hade en som glänsade min radar där. Raygun! Frostis, jag har inte låst dig nu, eller hur? Nej, då ser jag till. Bra, då tror jag att jag har 29 när min klockan 12. 1.017,7 om det är... HP, vad är det nu då? Det är jag inte helt säker på faktiskt, så jag vågar svara på den. Fox 2! Rätt bokstavligen dessutom. Men är du så nära? Så nära. Någon får besilmot från vattnet också. Det var jag. Jag ska inte gå så nära med andra ord. Nej, det var jag som fick en träff där. Oklart vad, men antagligen ett fartyg eller någonting sånt. Ja, det var fartyg. Jag såg det. Ja, jag såg smällde till i luften också.